Vet alla namnet där? Vad heter han? Alla som känner någon som heter Assar, en namn. Det är gamla människor. Det enda jag visste var en gammal pastor från Norrbotten. Va? Assar Gyll. Du sjunger som till. Va? Ja. Nu ska vi skriva Assar Emanuel. I Markus evangeliet så berättas det att man kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa: låt barnen komma hit till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som det. Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike med ett barn kommer aldrig dit in. Och Jesus tog barnen i famnen, han la händerna på dem och han välsignade den. Och ett bibelord från Elisabeth som understryker vad Hans har läst. Bland lärjungarna kom frågan upp, vem kunde vara störst bland dem? Jesus visste vad de tänkte i sina hjärtan och tog ett barn och ställde bredvid sig och sa till dem: den som tar emot det här barnet i mitt namn, han tar emot mig. Och nu ska vi stå upp allihop. Jag tror att Assa får ligga kvar väl i pappas famn. Och så, ni som vill kan vi bara lyfta era händer tillsammans med Lotta och mig och alla. Och så ber vi om allt gott över Assa, över hela den underbara familjen. Hedvig, Adam och Ida och Markus och så hela familjen som är med här idag. Jesus, vi är så tacksamma för lilla Assa. Tack för honom. Han är en gåva från dig. Du fanns i mamma och pappa kärlek och så gjorde du ett under och skapade Assar. Och vi välsignar honom. Det är från allt gott över Assar. Vi ber att som du har skyddat honom och skapat honom så ska du omsluta honom. Du ska sätta änglar runt hans liv. Vi ber att han ska beskyddas på sin vandring, i sin lek och i sin glädje och i sitt allvar. Allt eftersom han växer upp här till en gudsman du också kallat honom att vara. Gör honom till en bärare av nytt liv till många, många människor över vår värld. Vi ber om det. Du ska lägga profetmanteln över honom. Att han får gå med bud ut över världen här, som en vuxen man, att predika evangeliet här, genom handling och också där det är möjligt genom ord, Jesus. Och vi ber för familjen att du beskyddar dem genom vishet och nåd, att de ska omslutas av våra förböner också i Piteå när de kommer dit, att det ska finnas människor som tar dem som bönämne och står tillsammans med dem i kärlek och vänskap genom dig, och att Assar ska möta dig genom livet. Din omsorg och din nåd och dina förberedda gärningar. Men jag ber för honom. Jag ber för hans liv. En familj som han här kommer att se omkring sig. Vi ber att du ska vara med honom. Göra honom till välsignelse. Förbereda hans steg för steg. Och en dag ska han jublande få möta dig, Jesus. Och säga: du var god, du var den herden emot. Beskydda honom som en god herde här i delen. Välsignas också över hela familjen. Innan Markus visste vad han skulle ge sin son för namn så valde du honom och hans namn och hans väg. Och vi bara tackar dig så mycket för oss. Att han är din. Och när vi ser på honom så vill vi påminna oss om detta. Och jag ber att vi ska ta emot honom som vi tar emot dig. Vi ber om all välsignelse. Precis som jag ber. Många goda överraskningar. Från din kärleksfulla vilja över oss. Och ber om det. Tack att han ska få svara. Och han ska få vara ett barn som vet att du är med honom. Precis som hans mamma. Yeah.
Då blir det inte, det blir inte Efesierbrevet 6. Så det blir, om det handlar om barnen och Guds rike. Jag kommer komma in på de här texterna som Hans och Lotta läste lite. Jag tänkte att det passar idag. Så har ni biblar med er får ni gärna följa med. Ja, Bibeln handlar ju verkligen om barnen. Det är barnens bok. Gamla testamentet är fyllt av berättelser om barnen. Allt från Mose till Samuel, den lilla gossen, och David och Josef och så vidare. Och hur Gud använder dessa små barn som förstås växer upp. Men när de är barn så blir de använda av Gud. Och Gud talar till dem och kan höra Gud tala. Och Nya testamentet blir så. Det börjar så. Det börjar med Jesus. Och för följa hans kusin Johannes också. Redan när de är i magarna så deras namn är Maria och Elisabeth. Och det är ett drama som är bra. Ja, till exempel så Johannes i sin mage sparkar till lite sådär extra i anden när Jesus i sin mage kommer på besök. Man funderar ju på barn, kan barn känna Guds närvaro? Jag tror det, även i magarna. Så barnen är väldigt speciella, väldigt viktiga förstås. För Gud, och Jesus visar ju det här. Jag tänkte att vi ska titta på några texter. De här texterna som ni läste från Markus 10. Jag får gärna slå upp det så jag läser det igen. Ska vi se vad Jesus säger och har att säga om dessa små. Och från vers 13 där och framåt, jag tror att det var det här som Hans läste. Då står det så här då. Man bar fram små barn till Jesus för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort det. Och när Jesus såg det här, då blev man upprörd och sa till dem: låt barnen komma till mig och hindra dem inte. Till Guds rike tillhör sådana. Amen, säger jag, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig in. Han tog upp dem i famnen och lade händerna på dem och välsignade dem. Tycker jag är en sån härlig text. Jesus bemöter barnen som först blir bortvisade. Det är inte tid med dem. Vi har viktigare saker att göra med mina lärjungar. Men Jesus blir upprörd. Det står i Matteus evangeliets version att han säger att lärjungarna omvänder. Och så passar han på att ta tillfället i akt här. Och förklara vad Gud tänker om de små. Och det är inte första gången. Redan i kapitlet innan, i kapitel 9, så ser vi. Från vers 35 där så står det så här: Jesus, då har de gått en lång promenad. Och då står det så här: Jesus satte sig ner. Han kallade på de 12 och sa: om någon vill vara den första ska han vara den sista av alla och allas tjänare. Sedan tog han ett litet barn och ställde det ibland. Och han slöt det i sin famn och sa det till dem: den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot mig. Den som tar emot mig, han tar inte bara emot mig utan honom som har sänt mig. Här ser vi att det handlar om ett litet större barn. Först i kapitel 10 så bar man fram småbarn. Här är ett litet större barn som man ställer. Vad gör han? Han ställer barnet i centrum. Och man talar om att vi måste bli som barn som kommer in i riket. Men tar vi emot ett barn så tar vi emot mig. Guds rike tillhör sådana som det är. Det såg jag nyss, jag läste den många gånger, men jag såg det precis här, att han omslöt och slöt i sin famn. Det är verkligen, han kramar om barnet. Jag tycker det är så härligt att läsa om det här. När lärjungarna tycker att de inte är så viktiga, det är inte tid med barnet, så gör Jesus så här. Fantastiskt. Vi kan läsa Matteus, jag nämnde det bara, Matteus version, Matteus 18. Då säger han också en massa saker om barnet. Från vers 4 så förklarar han nog vad det innebär kanske att bli som barn allra tydligast. Den som ödmjukar sig som detta barn, han är den största i himmelriket. Och den som tar emot ett sådant barn i mitt namn, han tar emot det. Jag fortsätter, jag läser vidare till vers 6. Det är ganska hårda ord förstås, men det visar också Guds hjärta för barnen. Den som förleder en av dessa små som tror på mig, för honom vore det bättre. En kvarnsten hängde som hans hals och sänktes i havets djup.
hoppa ner till vers 10 där. Se till att ni inte föraktar någon enda av dessa små. Jag säger att deras änglar i himlen alltid ser min himmelske faders ansikte. Och det är allvarliga ord förstås den här. Men väldigt viktiga. Som talar om på något sätt hur värdefulla barnen är. För Gud. Och att de, jag får veta att de har någon slags speciell connection. Med Guds änglar och fadern. Och framförallt så ja, de tillhör Guds rike. Men de är en modell. De är en modell för oss. Då måste man ju fråga sig. Vi måste bli som barn. Hur är då barn? Vad är det Jesus tänker på? Har han något förslag? Någon? Nyfikna. Jättebra. Öppna. Spontana. Tack Marianne, hon har förstått. Spralliga. Ja. Spralliga. De litar på sina föräldrar. Ja, lite förtröstande, precis. Lydiga. Ibland är de lydiga. Det kan vara jobbiga också, men det kan ju ni också. Gud älskar oss ändå. Nej, men visst, de kan vara lite lättlurade kan man tycka. Jag har ju lite olika åldrar på mina barn. Det är alltid från en 6-åring till en nyfödd. Jag var uppe i Piteå nu här för ett par dagar sedan bara, och träffade ett av mina syskonbarn, Axel. Han är en sån här härlig ålder. Han är, hur gammal är han? 2,5, ja. 2,5. Och han verkligen tror på allt man säger. Det är så självklart. Jag gjorde ett litet test där. Fråga allt ifrån. Det var självklart att hans pappa kunde lyfta en bil på raka armar. Om jag frågar om vi ska hoppa upp på hustaket, så visst. Jag skulle säga hoppa, nu hoppar vi till morgonen, så tror han på det. Kom, så gör vi det. Han blir besviken om vi inte gör det. Det är liksom. Det där växer jag märkt. De lär sig lite kritiskt tänkande eftersom. Och med all rätt förstås. För jag kan ju inte hoppa till morgonen. Men Gud kan. Du kanske inte kan det bara för att du inte tror det. Ja, jag har lite svårt att tro faktiskt. Men Herren är den starkaste pappan på jorden. Gud är den starkaste. Jag tycker det är roligt att mina barn tycker det fortfarande. Men inget är omöjligt för Gud. Och sen är Jesus också så oerhört noga med att pränta in det här. Att Gud vill hjälpa oss. Eller bergspredikan handlar om att vi ska komma inför fadern. Slipper stå böjd. Komma inför fadern och han ger oss inte en sten när vi ber om bröd. Han vill ge oss goda gåvor. Bekymrar inte. Alltså, han präntar in det. Vi ska inte bekymra oss för framtiden. Det är bara negativt med bekymmer. Du har en far som vill hjälpa dig. Ja, förtröstan var jättebra. Beroende. Vi har förstått hur beroende av Gud. Och vi ska inte bli barnsliga. Vi ska växa till och bli mogna män och gudsmän och gudskvinnor förstås. Men det handlar om att bli små, ödmjuka. Det är där Jesus sätter fingret på. Vi måste bli ödmjuka som heter barn. Så. Om det ska bli störst i himmelriket. Och han är ju själv modellen på detta. Jesus Kristus, Guds egen son, själv Gud, vakade inte över sin jämlikhet med Gud. Han klädde av sig den, ödmjukade sig. Inkarnerades, blev människa, betjänade alla med sitt liv. Till slut också på korset. Ja. Därför blev han upphöjd högst igen. Han är modellen förstås, men han själv ställer fram barnen. Se på dem! Så det här ska jag vilja skicka med er och mig själv också. Att vi måste börja tänka när vi har barn runt omkring oss kanske. Fråga oss vad är det Jesus tänker på? Vi kanske kommer få undervisning av det här hela våra liv. Kanske inte finns ett svar bara. Så tänk på det. Ja, sen handlar ju den här boken. På något sätt så är ju det här en skrift, en Guds ord, en uppenbarelse om vår helskap som just far. Som pappa. Och här ska man ju kunna hålla en lång undervisning om detta förstås. Jag tänkte att vi slår upp Galaterbrevet, kapitel 3 och kapitel 4 och tittar på den här. Det sammanfattar ganska snabbt och bra.
Paulus skriver mycket om det i Romarbrevet också. Galaterbrevet 3. Ja, vers 26 där, så säger han så här: alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Alla är ni Guds barn genom tron på Kristus Jesus. Alla ni som har blivit döpta till Kristus och blivit iklädda Kristus. Här är ni inte jud eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Nej, alla är ni ett i Kristus Jesus. Och om du tillhör honom är ni Abrahams avkomliga, arvingar enligt löftet. Finns något att ärva? Och på den vers 4 så ser ni: när tiden var fullbordad sände Gud sin son, född av kvinna, ställd under lagen, för att han skulle friköpa dem som stod under lagen, så att du skulle få söners rätt. Och eftersom ni är söner har Gud sänt i våra hjärtan sin sons ande som ropar Abba fader. Så är du inte längre slav utan son. Är du son är du också arvinge, insatt av Gud. Ja. Kvinnor kanske har svårt att få till sig det där med så. Jag tror det var vi som hörde Mark Dupont för några dagar sedan, eller några veckor sedan. Han tog ju upp det här. Att man kan känna kanske som kvinna då. Nu är inte jag kvinna så jag vet inte. Men när Paulus talar om sonen. Och sönen lätt, vadå söners lätt? Först sa han väl att vi män får står ut med att bli kallad Kristi brud. Det kändes lite konstigt. Men sen finns det en poäng också med sonskapet. Man måste tänka på hur det var på den tiden. Men faktiskt det var sonen och sönerna, framförallt äldsta sonen, som ärvde. Som fick arvet. Och det är det Paulus talar om här. Förstås, jag läste ju precis också att nu är det inte längre man eller kvinna. Det är ju han upp med första. Viktigt. Men när han talar om söner för rätt så är det det han talar om. Nu är vi alla Guds barn, Guds söner och döttrar och har det här arvet. Det är fantastiskt. Och det här behöver vi förstå. Vi behöver förstå vilka vi är. Tänka på det när vi går fram. Det är Guds barn, den levande Guds barn, söner och döttrar. Och förstås, om vi inte är då, vad vi kan få bli. Genom tron på Jesus Kristus. Får vi barnaskapets ande. Allt det här är möjligt på grund av att Jesus går till korset. Och en teologisk fundering kring det här med korset. Det är många som har skrivit många avhandlingar och böcker om det här. Jag har läst lite en som heter Jürgen Klinsmann. Nej, men Jürgen Moltmann heter han, ursäkta. Moltmann. Han är fotbollsspelare. Okej. Okay. Ja, han kan fotbollsspelare från VM 90. Okej, nu pratar jag med en avdankad teolog här. Många bra poänger. Ja, han ställer i alla fall frågan. Vad händer på korset? Gud, dör Gud? Kan man säga att Gud dör? Ja, han vill prata om en död i Gud istället. Och han tolkar allt det här trinitariskt och har det perspektivet. Det måste vi ha. Vi förstår det här. Det är fadern som låter sonen offras genom den heliga ande. Och så säger han så här: treenighetslärans ord är Kristi kors. Det gör att han tolkar gudsbilden utifrån Jesu Guds övergivenhet på korset. Ni vet hur det står. Guds egen son hänger där. Och ropar ut till sin fader: Gud, Gud, varför har du övergivit mig? Det är det som är det tyngsta. Han får uppleva. Jag tror att det är därför han svettas blod i scenen. Han vet vad han ska gå igenom. Och ja, då ställer han frågan: vad betyder Jesu död för Gud själv? I vilken mån är fader själv genom Jesu död på korset träffad, drabbad eller berörd? Och så skriver han så här: ja, fadern lider med sonen, men inte på samma sätt. Vi har ju sonens perspektiv som är väldigt viktigt för honom. Han sänds av fadern. Han gör det frivilligt, förklarar han för lärjungarna också. Jag gör det här i kärlek.
Och vi får följa med hans ångest, hans oerhörda ångest i Getsemane. Han svettas blod till honom. Han mår så dåligt, men han gör det här ändå. Och där får han uppleva övergivenheten av sin fader. Och så har vi faderns perspektiv här. Och här skriver det här, han skriver så här. I sonens övergivenhet överger också fadern sig själv. Han ger bort sitt faderskap. Sonens faderslöshet motsvarar faderns sonlöshet. Alltså Gud lider i sin sons död, sitt faders död. Och vi funderar, varför gör jag allt det? Vi får perspektiv också på när vi får läsa om Abraham, när vi blir så arga när vi läser om Abraham och tvingas gå igenom. Vilket prov. Gud, han har fått en löftesal i 90-talet, både han och Sara. Övernaturligt, Isak. Och så prövar Gud om hennes henne skulle offra en son. Det är upprörande kan jag tycka, men det är så skönt att se att han Abraham behöver inte gå hela vägen. Han blir hindrad av Gud förstås. Gud kräver inte det av någon människa. Inte alls, ingen behöver göra det. Men det är ju bara en enda stor profetisk bild på vad fadern själv gör. Fadern och sonen, Jesus Kristus gör för våran skull. Och man kan som sagt fråga, varför gör han detta? Om i Guds perspektiv, varför går han igenom det här? Både fadern och sonen, medie. Ja, svaret är Johannes 3:16. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enda son. För att vara en som tror på honom inte ska gå under. Utan har evigt liv. Genom tron på honom, så får vi barnaskap. Vi blir Guds söner och detta vi alla som vill. Och så är det viktigt förstås alltid att tolka korset i ljuset av uppståndelsen. Det är klart, Jesus lever, han har uppstått. Det är därför han har sänt den heliga ande. Gud har sänt den heliga ande. Att vi får uppleva det här. Ge oss barnaskap. Ge oss del i den här djupa gemenskapen med fadern. Som fadern vill att vi ska ha. Och Jesus gör många. På många ställen så målar han upp en bild. Han beskriver hur fadern är. Och kanske den mest lästa och den mest predikade över texten är väl här, Lukas 13. Förlorade son. När vi skriver hur fadern har två söner och så ena sonen beter sig lite dumt, tar ut allt arv och drar iväg och det är ett dåligt liv, gör slut på alla pengar och många år senare kommer tillbaka och söker sig, kanske jag får bli daglöner hos min fader. Då får vi veta av texten, den får ni läsa hemma i Lukas 5, då får vi veta att fadern har spejat och spanat efter sonen och ser honom på långt borta. Och han gör, han klär av sig sin värdighet genom att rusa ut och omfamna honom. Och kyssa honom och det blir fest. Det är vem Gud är. För de som omvänder sig, de som kommer. Ingen fördömelse där utan fest och party. Jesus förklarar att så är det med änglarna i himlen istället till en stor fest. Det är synder som omvänder sig. Det är stort. Vi blir Guds barn på riktigt. Men alltså, inte bara försonade. Man kanske inte ska säga bara när det gäller försoningen. Jag läste nämligen en kalvinistisk teolog som skrev att Luther, han tryckte mycket på försoningen. Och det var liksom det. Men det finns barnaskapet också, alltså adoptionen. Som något lika stort, eller större kanske han tyckte. Men det här hör ihop förstås. Vi är försonade, men det är så stort. Vi har fått söners rätt och döttrars rätt. Guds barn. Det vi har att vänta. När Herren kommer åter. Det är häpnadsväckande. Okej. Okay. Fadern är uppenbarligen så att han vill ha gemenskap med oss. Det här tänkte jag avsluta lite grann. Jämföra lite med mitt eget faderskap nu. Man får vissa aha-upplevelser. Om hur Gud är och förstå varför Jesus ibland tar barnen som exempel. Och Gud vill ha gemenskap med oss så här. Fadern vill ha det. Han njuter av vår närvaro och vi behöver hans gemenskap. Hans närhet. Och jag tänkte nämligen på det här med, jag har en rutin.
Det har blivit så med mina barn. Speciellt när jag kommer hem och jobbar kväll och sådär. Jag måste, innan jag går och lägger mig så måste jag in i deras rum. Kolla som andas och stryker håret eller rättar till täcket. Och sitter en stund hos dem. Jag bara vill krama dem lite som nästan vaknar. Och det låter töntigt men jag minns mor som berättar hur vi var så gulliga när vi sov. Det var verkligen sant. Man får, det spelar ingen roll i dumman och vad det var elak eller vad man gjort för hyss. Så när man sover så är de så fantastiska. Jag njuter av deras... Och man får tid också. Man kan sitta en stund utan att de springer iväg. Och jag upptäckte också, det är så häftigt. Jag upptäckte i mitt liv, jag tror att det är så här för många. Eller att vi får uppleva det här också. Att Gud gör samma med oss. Jag brukar vakna ibland när jag ligger och sover av Guds närvaro. Ganska starkt ibland känner man av det. Ibland vaknar man till, ibland... Man orkar inte riktigt vakna, men man vet att han är där. Ibland talar man i tunga, ibland känner man den här tyngden. Och det är så underbart. Och det händer mycket på natten. Med oss. För då har vi garden nere, då har vi avslappnade. Och framförallt i Bibeln, läser ni skriften där, så ser jag att det händer vansinnigt mycket på natten. Det ser Jesus upp och ber på nätterna. På nätterna får de möta Gud, folk. Och när vi sover och ligger och snarkar händer otroligt mycket. Vanligaste tilltalet i Bibeln är faktiskt drömmen. Vanligaste tilltalet från Gud. Vi har Jakobs brottningskamp i Gamla Testamentet. Med Gud. Hela natten brottas han med Gud. Gud behöver förstås brotta med honom rätt som helst. Men han brottas hela natten med Gud. Han slår höften eller är lite elakt sådär kan man tycka. Men Gud prövar oss också, säger David, säger det i psalm. Jag läste salten, jag skulle läsa salten igen och tänkte. Ser man i kapitel 16 så talar Gud, eller talar David där om natten, skriver han. Manar mig i mitt innersta. Och så skriver han vad som händer på natten. Läser vi psalm 17 som säger en ben till Gud. Gud, du prövar mitt hjärta. Du utforskar det om natten. Läs allt det här, så är det mycket som händer på natten. Så är det. Men det finns en grej som jag tycker är faktiskt nu ännu bättre också. En liten hugga som man får när man får en liten hjälm som assar. Och det är just det här. När jag pratade med Lotta om tidigare innan här. Om hur, när man håller assar, när man håller sitt barn. Som ibland gråter, ibland är det liksom, man ska ta hand om det. Men ibland så märker man att, oj, han ligger verkligen och stirrar på mig. Intensivt med sina ögon. Och han gör inte mycket miner av sig, men han ligger och stirrar. Begrundar och skådar. Och det här ger en otrolig känsla. Som är svår att förklara som förälder. Man blir djupt rörd och... Och de här känslorna vittnar lite grann om Guds glädje när vi skådar Gud. När vi i vaket tillstånd också kommer inför honom och den far. Och umgås med honom. Jag tänker mig att skåda Gud förstås. Läsa Guds ord. För här har vi Fadern uppenbara. Det här vi skådar Gud. Där känner man vad den far är. Faderns kärlek. Och det är också när vi tar tid för Gud i bön. Och det är en välsignelse jag upplevt i det här att komma inför Gud som barnet, inför Fadern. Njuta av hans närvaro och veta att han njuter av min närvaro också. Och kanske lägga undan den här långa, en meter långa bönelistan på allt man vill ha. Och bara vara inför Gud. Jag upplever också att det här styrks man i tro och kunskap om Gud. Och så kallelse medvetenheten och allt det här växer. Och det är där vi ska vara ofta. Han har behag till det där. Det är faktiskt möjligt nu på grund av korset. På grund av att Jesus har öppnat vägen till Fadern. För sina barn. Hebreerbrevets författare skriver just det här. Att, i kapitel 10 där. I kraft av Jesu blod kan vi nu frimodigt gå in. I det andra heligaste. Det där rummet i templet där Gud fanns. Det bara överste prästen fick gå en gång om året. När Jesus dog så förklarade han att det gick sönder, det brast mitt i tu. Vägen är öppen och vi kan frivilligt gå in till vår Gud, till vår far.
vill uppmana oss att göra det också. Förvandlas av hans närvaro. Och ja, det som gick sönder i syndafallet, det gemenskapen med Gud, hans barn, så att Gud vandrade i lustgården, i kvällsbrisen. Det är upprättat nu. Nu kan vi vandra med Gud i gemenskap. Ja, jag säger amen där. Och vad jag har sagt sammanfattningsvis, Jesus visar det viktigt det här med de små barnen. Oerhörd känsla för dem har Gud. Och de är en förebild för oss vuxna. Tänk på det. Ödmjukheten och förtröstan här som talar. Och alla kan förstås bli ett Guds barn. Det är oerhört viktigt. Genom tron på Jesus Kristus. Och så att Fadern försöker med en gemenskap talen. Hur vi växer i självkänsla och allt det här. Tro när vi umgås med vår far. Amen. Mm-hmm.